Ev. Direği evi de lan. Ne ne, vistinte, vistinte. Min far var polack och min mor judinna, till häften bara. Ja, jag har varit mycket i Sverige, 7 gånger sammanlagt. Jag har blivit utvisad 7 gånger. Men nu ska jag stanna och bli en rik man. Jag älskar Sverige och svenskarna. Det är därför att de är så lätta att skoja det, va? Nej, nej, jag är ingen skojare. Jag gör bara hederliga affärer. Ja, jag törs inte annat, jag har ingen pass. Men om jag får stanna i Stockholm ska jag bli mycket rik. Och det trodde du? Har du några känningar här i stan som kan hjälpa dig igång då? Nej, det har jag inte. Ska vi två slå oss ihop? Jag gör affärerna och ni... Sitter av böterna, va? Nej, det är väldigt noga. Nej, jag gör inga sådana affärer. Nej, jag ska bara arbeta och göra det värsta. Men ni har ett trevligt sätt. Ni har tur hos damerna. Ja. Hur gammal är ni? 34 på 35. Vi ska snart tjäna oss åt, det lovar jag vid min salighet. Nej, hör, hej där gubbe, mig lurar du inte in i Röda havet. Ack, ni känner mig inte, vi ska bli kompanjoner. Jag är alltid hederlig mot mina kompanjoner. Bra skott.